22 för Mathe 2b och Mathe 2b 2b C-vux och Mathe 2 är 23-22. Louise och Nille vill lösa ekvationen x upphöjt till 2 plus x minus 2 är lika med 0 med lösningsformel. Louise säger x saknar koefficient, p är 0. Nille, vi har ett x, p är 1. Ja, precis, vem har rätt? Ja, det måste vara Nille som är rätt, därför att x där betyder ett x, så vi har p som är 1. Och sen vi skulle läsa ekvationen. Då har vi p som är 1, q är negativ 2. Så jag skriver inte mer, så x är lika med p som är 1, och negativ där också. En halv plus minus. Och det är också en halv i kvadrat minus minus negativ 2. Så har vi negativ en halv plus minus roten ur en fjärdedel plus 2. Vi har osynlig där 1. Vi ska förlänga 2 då. Plus minus en fjärdedel plus 8 fjärdedelar. Så har vi, jag skriver här. Så har vi x är lika med negativ en halv plus minus roten ur. Det är 9 fjärdedelar. Och x är lika med negativ en halv plus minus 3 halv. Så x av 1 är lika med negativ en halv plus 3 en halv. Det blir 2 halv vår. Och det blir 1. Och x av 2, vi har negativ en halv minus 1 och ett halv, det är negativ 2. Det är negativ 2. Räkna gärna och kolla om de stämmer.